Ja. Men jag fattar mig fortfarande inte på den där killen som var så jävla grym igår alltså. Han som spelade, alltså streamen han som spelade på natten, han US-killen. Han var inte, var det grym? Han var ju sämst. Nej va? Jo, han var ju Så, sämst. så mycket som han dodge och grejer. Ja men, det är väl bara dodge alltså, spelar, det gör ju ingenting. Han var ju Vad gör de här killarna? De tror att de sparkar. Ja, jag det var... Det är du ju sånt. Nej men så avrättar du killen så att den här snubben rallyar. Du behöver inte slå på mig, ska jag göra det? Jo, du slog ju på mig, jag måste tro att det var ett sådant slag. Du slog ju på din kompis. Ja, men ditt svärd rullade förbi mig. Snabbt liksom. Han var riktigt dålig i alla fall, men. Nej, det var han inte. Jo, det var. Han kom ju undan allting för fan. Det är svårt. Det är bara att springa liksom. Fan, är jag på väg nu? Folk är så värdelösa så att de Nej, sitter... nej, du sprang ju för fan ut från questen. Nu är den här skammen tillbaka, åh nej. Det där var inget bra. Typ. Och när jag körde Thief alltså, jag fick några grejer som man bara hoppade på. Kim dödar alla nu alltså. Jävlar vad han dödar. Kim? Spelar Kim? Mitt pet heter Kim. Ja. Det sa han till dig. Jag tror det var Kim alltså, att Kim var här. Så Kim spelar, var ju han? Ja, var Kim? Det där frågade jag faktiskt. Det där var typ tre minuter. Vad sa jag lyssnat på? Vad sa han då? Han vet inte. Han kommer väl när det tror jag. Du sa... Ja just det. Han kom till, just det, så var det ju. Amen. Det är sant. Alltså nu höll jag på att springa ut samma väg igen. Från questen. Vart fan ska jag? Han var inte. De attackerar ju för fan mitt pet här. Hur fan kom det? Fick jag inte capture points? Alltså ska jag nej jag kan inte skapa om mitt konto eller för att få köra mer. Nej. Jag tror fan. Ja, just det är ju slut snart. Vad håller du på med? Tack. Men alltså hur ska jag komma dit? Find the source of the vote. The vote read. Nej, jag ska simma i vatten. Du har ju... Ja, visst fan ska jag göra det om en bara knullarsle också. Ja, kan man andas hur länge som helst under vatten? Nu kommer jag döda dig. Vad sa du, Rans? Ja, eller? Ja, bra. Vad är det här? Jag har massor med mates här. Fan, nu dör jag mitt pet igen! Nej, han gillar det. Tror att du kan döda mig? Nu kör du igång med jävla skill bara för att jag tror att det ska komma. Jag skulle sno han bara, lugn. Men jag hann ju inte. Varför attackerar... Vad gör de där borta? Ja, får jag vara till då. Jag blir idioter. Best in the world här. Ja, jag gjorde ju mycket shit, där. Shit, vilken lång cooldown det är på mitt pet. Alltså nu ska jag fan gå och ressa det bara för nu. Låt han stå njuka mig när jag ressar. Ja, det är andra skills under vatten. Se om han lyckas med någonting. Det är andra skills under vatten ju. Jaha, men andra items också. Dödar du LM? Skjuta spelet korrekt. Nej, alltså jag fattar ingenting av vad som står just nu. Va? LM får trycka på dig. Det är ju fan bara trycka på knapparna och se vad som händer. Det var riktigt konstigt. Alltså det sprutar så mycket nu, jag fattar ingenting. Vad fan är det jag skjuter med? Typ en harpoon eller någonting? Ja, under vattnet. Ja, det är konstigt. Det är jättekonstigt. Men så har jag ingen ljud av någon anledning. Jag vet inte fan vad som händer. Så ska du in och snurra här liksom, vatt?
Vad är det där för jävla monster? Seriöst, nu är jag död. Sprang kajta. Men alltså, om det är den som är närmast som är aggro, då kan inte levela med den här supertigen som attackerar snabbt. Jo, men den dör ju. Den måste inte ha någon tank. Om den slår snabbt. Den har lite skill. De står ju bara här och väntar på att de ska dö en och en. Fett ju. Kolla på de här. Jag vet inte om det funkar då. Det är ingen annan här. Kolla på de här killarna, de står här och vill dö en och en. Mm. Jävlar vad många det kommer här nere nu. Ja, det där var inte kul. Alltså. Och då glancing. Fan, här ja. Ken, kan du lösa Skype? Jävla äckel, typ. Kan du läsa Skype eller? Ja, men vadå? Går det? Ja. På andra skärmen. Okay. Jag är cool bakom två skärmar. Ja, så jag skulle också vilja ha det, men jag har för lite skrivbord nu. Då har du två saker att köpa. En skrivbord och skärm. Har du plats med en ny skrivbord? Jag har för litet sovrum. Ja, då får du köpa en ny lägenhet. Ja, men tjena. Ja, nu fattar jag varför jag inte hör ljud på ett ställe. Oh. Detta tar han! Nej, vad fan? Va? That should...